En idrott med fart, taktik och hårda tag. Vi pratar om rullstolsrugby. Rullstolsrugby är en idrott för dig som har en rörelsenedsättning i armar, händer, ben eller båt. Man spelar i lag och det går ut på att få bollen förbi motståndarens mållinje. Den som har bollen måste studsa eller passa bollen inom 10 sekunder. Det försvarande laget får krocka och tacklas för att stoppa motståndarna från att göra mål. I rullstolsrugby används en boll och man tar sig fram i specialbyggda rullstolar som är gjorda för att tåla det hårda spelet. Hårdaste passet hittills. Det är kalldusch när du kommer hem. Det krävs smart spel samtidigt som det är en actionfylld idrott. Rullstolsrugby!